Man kan ju tro att man som domare har haft otroligt många pipor, men faktiskt under 31 års fotbollsdömning så har jag bara använt 5-6 olika pipor. Hittar man en pipa man trivs med så behöll man alltid den så länge man kunde. Man bytte bara ut den om man hittade något som man trodde var bättre. Så var inte alltid fallet. Min första pipa var nog den här. Det är en replika, för min riktiga pipa, den har nog försvunnit någonstans på vägen. Acme Thunder heter den. Ganska plastig, svårt att få en riktigt bra signal, men på den tiden var det inte så mycket folk på matcherna så man kunde ha nästan vilken pipa som helst. Ganska trött signal som verkligen krävdes en ordentlig in- och utblåsning. Sen efter den här pipan, då dök det upp något nytt. Det dök upp en italiensk polispipa. En helt fantastisk, Balilla heter den. Den är så hård i metall att man var tvungen att sätta en plastbit på för att man inte skulle bita sönder sig. Den här kunde man ta i med. Tillhörde en trafikpolis, sa det. Jag fick den av en kompis som var i Italien på semester. Det var svindlande för internethandelns möjlighet. Den här kunde man ta i ordentligt, men det krävs en ordentlig lungkapacitet. En nivå högre. Lättare att ta i, men ganska svårt att variera. Sen efter den så gick det vidare till en sån här. En så kallad rysspipa. En pipa som har drev i sig, inte en kula. Perfekt att ha, för en kula hade tendens att frysa fast när det var kallt ute. Och i Ryssland så hade man den här, för det var kallt. Ofta använde bandydomaren. En signal som drevs på utan en kula, men ändå otroligt vast. Sen under ett kort spel vill jag gå tillbaka till en metallpipa igen. Jag fick den här. Den var otroligt snygg och enkel och verkade perfekt. Men det var ingen driv i den. Man fick ingen kraft. Det här gjorde jag en eller två matcher med innan jag bytte igen. Och så gick jag vidare till den första kullösa pipan jag hade. Det här är en pipa som jag hade i början på 2000-talet som var otroligt vass. Lite svår att variera sina signaler, men den här kunde gå igenom höga åskådarantal. Spelar ingen roll hur mycket de buade och skrek, den här hördes nästan hela tiden. Och sen kommer vi till den pipa som jag dömde EM, VM och Champions League med under alla år. Jag fick den i Västerås av alla ställen i samband med en föreläsning i december 2012. De sa, du har allt, men du saknar en riktigt bra pipa. Ah, tänkte jag. Så fick jag en japansk pipa. En Molten. Och jag dömde första gången en match mellan Juventus och Shakhtar Donetsk och märkte att wow, den här pipan ger mig en ny identitet. Den kan skära igenom de här höga åskådarantalen, hur mycket de än buar och skriker. Och med den här så dömde jag mina största och mina absolut viktigaste matcher. En otroligt vass signal. Den går över smärtgränsen. 130-140 decibel har någon sagt att jag vet inte. Men spelarna som hamnade i närheten kunde lätt få pip i öronen.